Hej och välkomna till Intimt med Björken. Det är ju några av er som har undrat varför det inte har kommit några avsnitt på ett par veckor. Ja, det är ju helt enkelt så att jag har gått och blivit pappa för andra gången. Jag har fått en dotter, så om ni vill så får ni gärna passa på och gratulera mig nere här i kommentarerna. Då blir jag extra glad. Veckans gäst är ingen mindre än Julia Fransén. Henne ska jag träffa om en liten stund. Och då ska jag bland annat såklart fråga henne hur långt hon är beredd att gå med killarna när hon är årets bachelorette. Missa inte det. Missa heller inte det här. För veckans avsnitt är ett samarbete tillsammans med Best Secret. Och ni som har koll på dem vet ju att det är en av mina favoriter. Det är som ett hemligt modeparadis dit endast medlemmar har tillgång. Ja, så det enda sättet att bli inbjuden, det är från en tidigare medlem då. Eller som i det här fallet en samarbetspartner som är jag. De har över 3000 olika varumärken i sitt sortiment. Och de erbjuder alltid 20-80% på hela tjottaballongen. Hur bra är inte det? Jag menar, de har märken som Adidas, D-Square, Axel Arigato, Converse. Alltså det tar liksom aldrig slut. Och om en liten stund så ska ni få den hemliga länken då som gör att ni kan bli medlemmar på Best Secret. Men självklart har jag också passat på att beställa hem lite grejer. Vad sägs om bland annat den här? Va? En liten retroinspirerad Lacoste-jacka i sköna färger. Jag menar, den här älskar jag. Den här kommer jag garanterat ha när jag är på väg och ska spela paddel. Ja, varför inte ha den på stan också? Den funkar hur bra som helst. Till det kan man ju också gärna ha ett par vita sommarfräscha sneakers från Adidas. Sjukt snygga. Och sen ni som följer mig, ni vet att jag älskar sweaties-tröjor eller college-tröjor som man sa på min tid. Det här är en från CK, svart. Ja, riktigt jäkla fräsch. Kan man också piffa upp med ett par solglasögon från Tom Ford. Yay! Ser ut så där. Inte illa pinkat. Och om man nu då ska gå mot sommaren så måste man ju ha ett par snygga badbyxor. Och de här kommer från Zadig Voltaire. Så säger jag i alla fall. Zadig Voltaire. Jag hoppas det är rätt uttalat. Riktigt snygga i grönt. Sommarens färg har jag hört faktiskt. Eller? Medlemskapet på Best Secret är kostnadsfritt men inbjudningarna är få, så därför är det viktigt att ni nu är extra snabba när ni ska få den här exklusiva länken av mig. Och glöm heller inte att ni kan använda er av Best Secrets egna app, men då gäller det att ni går först in och registrerar er via webbläsaren. Sen kan ni ladda ner appen. Men hur var det nu då med den här länken som ger er access till alla deras produkter? Jo, den är så här. www.bestsecret.se/Martin Björk. Skynda in och fynda nu. Och medan ni gör det så åker jag och hämtar veckans gäst, Julia Fransén. Mycket nöje. Jag har inte bort min brun sol idag. Nej, men det går... Så jag är lite färgskillnad. Ja, jag ser det. Det var det du tänkte på, va? Men vad hände med mina skinnsäten då? Blir de bruna nu? Det viktigaste är väl att jag är jävligt snygg. I LA en gång, så jag skulle inte vilja kalla det date. Nej. Utan det var en kille som kallade sig, hans artistnamn var Little Larry. Little Larry? Little Larry. Jaha. Ja. Han var jättekort, men han var ståuppkomiker. Okay. Och det var så här, när jag precis var ny i LA så jag kände inte någon. Alltså jag åkte dit som au pair 2012. Mm. Och då... Så sa han, vill du komma och kolla på min show? Så här, jag bara, ja visst. Och han såg ju det här som en dejt. Då skulle han köra hem mig. Ja. Och så ville han kyssas. Så satt han så här och ville kyssas. Så jag bara, vi hade ju inte gått här idag. Nej, nej. Det är därför jag har det här glaset. För jag har liksom hört att du vill ofta kyssas. Många tror att det är coronaskydd. För mig är det mer hångelskydd. Ja. Man behöver det för mig. Ja. Speciellt nu när jag ska öva inför Bachelor. Exakt, exakt. Nej, men då så sa han. Så vill han kyssas och jag bara nej, nej så här. Och då blev han så sur. Uh-huh. För hans mamma hade dött och det var ju hemskt. Och då sa han så här: my mom is watching you right now. Och typ att jag var så fruktansvärt jävla. Och hon var så besviken på mig. Och han bara, but you know, I love to climb. Så han skulle klättra upp han på dig? Han menade att han var liksom så här. Jag bara, nej men vi är inte något sånt. Och han bara, men hur kort var det om man ska klättra upp på dig? Alltså, ja, han kallade sig Little Larry. Och då sa han att I love to climb. Jaha. Det är ju det korta killar ska säga istället. I want to climb you. Ja, de ska inte säga så här, vad lång du är. De ska säga, I love to climb.
Det är roligt när de kommer med så här sele och lite så här klätter, yxa. Men jag, bara, jag är så redo att klättra upp på dig nu, Julia. Men då undrar jag, vart ska han klättra? Det har jag funderat lite, varför man ska ju ner, man ska inte upp. Nej, nej, det beror ju på hur kort han är. Om man börjar ner vid knäna, då klättrar han ju upp så att säga. Som den här Little Larry, han verkar ju väldigt kort. Jag ska kolla upp på dem, vad undrar vad han gör nu för typ. Jag kan ju tänka mig att korta killar har det liksom jobbigare att dejta dig som lång. Men har du något problem att dejta korta killar? Alltså jag har gjort det. Mm, jag har lite Larry till exempel. Nej men usch, att han fick så här mycket tid. Ja. Nej men det har jag gjort. Och det har faktiskt inte varit några problem. Jag har inte problem med det, verkligen inte. Så länge de inte har ont av att jag är lång. Att man känner att de har ont av det liksom. Nej. Blir det de som liksom kryper upp i din famn då? En lite så tvärtom? Nej. Nej. Jag vill fortfarande vara lilla skeden. Ja, du är lilla skeden. Att jag håller dem bakifrån. Ja. Nej men jag tycker att Bingo var en väldigt bra sån person. Okej. Han var ju kortare, men han är nog 80. Just och det. Han bar liksom upp, han älskade när jag hade klackar och sådär liksom. Just det. Så det, han är ett bra exempel där faktiskt. Ja, men du, varför funkade det inte mellan dig och Bingo då? Nej men han är ju, vi har ju lite olika mål i livet just nu. Okay. Han har ju hela sin familj. Ja. Och jag vill ju skapa min familj. Sen så jag älskar dem. Alltså jag älskar Katrin och alla barn, de är ju asgulliga liksom. Men det blir ju lite mycket. Man blir ju, inte det. Man får ju inte bara Bingo, man får ju hela paketet. Ja, på det, hela paketet. Ja. Men du, hade han bra paket då? Ja, han hade ett bra paket. Väldigt bra. Han visste att han skulle använda det liksom. Ja, det var så. Ja. Så han var du säger nu, Julia, det är att Bingo är mer. Han är grym i sängen. Ja, verkligen. Ja, väldigt, väldigt oegoistisk liksom. Ja. Men sen så är det inte, han är inte värsta bautakuken. Nej, okej. Okay. det var kanske inte information jag ens frågade efter. Men nej, men han har ju en normal. Han har normal. Ja, verkligen normal. Men inte bauta. Nej, han vet hur den ska användas. Ja, okej. Okay. Du jobbar Chanel-väska. Ja, var det? Ja, men det gör jag. Dyr. Den där kostar ju 60-70 000. Ja. Men alltså väskan har jag inte köpt själv. Nej, var du inte själv? Nej, den har jag fått. Har du fått väskan? Ja. Va? Ja. Av vem då? Alltså jag skulle inte lägga, inte än i mitt liv skulle jag inte lägga 70 000 på en väska. Är det Bingo som har köpt den? Nej. Vem är? Kom så lägligt efter en annan så jag dejtade. Jo, alltså jag hade fått allt innan honom så han behövde inte köpa någonting. Ja, härligt för honom hörru. Bingo var en väldigt bra person att träffa efter honom. Jaha, okej. Okay. För att Bingo hade det som inte han hade. Alltså så, Bingo är så rolig och härlig liksom. Och så här. Ja. Han här var väldigt så här, trygg och lugn. Och, liksom, och det var ju bra det med. Men trygg och lugn och pengar. Bingo rolig och fattig. Nej. Vad har du lovat dig själv att du aldrig ska göra under inspelningen av Bachelorette? Alltså jag vill göra allt. Faktiskt. Så får du liggkänslan, då gör du det. Nej, inte framför kamerorna. Nej, men det tror jag inte. Nej, men är så intresserade av att filma. Nej, men alltså inte allt. Jag vill inte göra sådana här. Alltså, så, men jag ska inte liksom dölja någon känsla. Eller, nej. Så men inte ligga såklart. Det är ju inte Ex on the Beach. Liksom. Hånglar man med en, då blir det ju ett väldigt liv liksom, i huset. Men hånglar med alla. Då blir det också ett jävla liv kan jag säga. Nej, för då är det bara, ja men hon hånglar ju. Vad tror du? Ja, men jag tror att du kommer hångla. Jag vill inte hångla. Jag tror att du kommer hångla mycket. Ja, jag tror också det för att det känns som att tänk vad de bygger upp härliga miljöer och liksom man blir typ även fast man inte är kär i personen så blir man ju kär i själva miljön och jo, händelsen. Men också är det en bra kyss så kan man ju liksom kan ju vem som helst gå segrande ur det där. En bra kyssare kan ju komma långt. Ja, och är det dåligt så är det bra att veta det innan. Då kan man dra direkt. Det var som att kyssa min pappa. Jaha, okej. Okay. Alltså det var ingenting. Men vadå, har du kysst din pappa? Nej. Hur kan du annars veta att det var som att kyssa min pappa? Nej, men om jag skulle föreställa mig hur det var att kyssa min pappa. Så var det inte bra. Nej, och jag trodde att det fanns kemi där. Jaha. Det var så, det trodde jag var bara det här. Och äntligen liksom. Och så bara, nej. Nej men alltså just nu så är det mest jag har uppnått mycket faktiskt. Alltså
saker jag vill göra. Men det som är nu, det är ju familj och barn och sånt där. Mm. Så nu är det ganska, alltså nu är det lite tråkigare saker. Ja, jag har varit så här Robinson, men det är så här lite roligare. Men nu är det mer så här, ja, men familj och barn och bo på ett ställe där jag trivs så här, du vet, alltså det är inget roligt kvar nu. Nej, okay. Nu kan jag dö. Nej, men vad fan säger hon till nyblivna tvåbarnsfarsan liksom. Nej, men du fattar, för det är verkligen det som jag ser fram emot mest nu. Ja. Jag har ju aldrig dejtat någon som är yngre. Nej. Alltså jag är ju öppen på förslag. Ja, det är klart. Det bör du nog vara, för ja, det kommer nog dyka upp några som är lite yngre än dig, ja, det tror jag. Ja, men det kan du nog göra. Men alltså, så länge de är redo och är på samma liksom, stadie i livet som mig, så spelar det inte någon roll hur gamla de är. De får inte vara för gamla, de ska kunna få barn liksom. Ja, såklart. Mm. Jo, men det kan man ju få hela vägen. Nej, men gränsen måste ju vara 55. Jag tror att gränsen är 45. För män? Ja. Men snälla, jag är ju 50 snart. Ja, men då är du för gammal. Ja, jo, men jag kan ju få barn. Ja, men jag menar för mig. Ja, för dig. Ja, jag har gränsen för dig. Ja, okej. Okay. Ja, men jag vill inte att han ska nej. Dö när nej. Barnen är liksom... Nej, men tack. Ja. Säg det till min tjej. Oh, hon är lite äldre än dig. Nej, men Julia, det är bra pepp, tack. Älskar henne. Alltså, jag älskar de här positiva gästerna som lyfter den. Hon är livscoach, glömde jag säga det. Vem blir du på fyllan? Jag blir så här, ännu mer av det jag är. Det är därför jag inte kan ta droger. Alltså jag skulle aldrig våga ta droger liksom. För då skulle du flippa. Nej, jag behöver inte det. Jag ger det än så mycket. Så jag blir bara ännu mer liksom av det jag är. Och så kanske lite gosigare. Lite gosigare. Ja. Är det någon skillnad på svenska och amerikanska män i sängen också, säger du? Alltså jag minns typ inte riktigt. Nej, men då var det nog inte så bra på den amerikanska sidan. Men det ska pratas i sängen, tycker du? Nej, inte för mycket. Nej, det tycker jag inte. Nej. Nej. Man kan grymta till nej, lite. Det kan verkligen pratas för mycket. Ja, jo. Ja. Nej. Jag kan tänka mig att Bingo snackar mycket, men vi behöver inte gå in på det. Vi har pratat nog om honom. Nej, men det gör han inte. Nej, det gör han inte. Nej. Fick du Bingo med Bingo någon gång? Ja. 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 Har du lösår? Nej, men allt. Ja, men allt. Ja. Är det så? Ja. Är allt fake? Vad menar du? Men alltså... Vad har du för fake då? Har du inte? Ja, Julia, vad har du för fake? Hår, bryn, ja. Fransar, alltså... läppar, kindben, tuttar, bränna, tandblekning. Vad är det mer? Men när du säger kindben, är det fillers och sånt, ja, då, eller? Ja, jag fattar. Och så lite här, ja. Och så lite här, så lite där. Vad ska du sluta med då? Nej, men herregud, jag tycker det är kul. Kan du få någon rynka om du anstränger dig? Ja, lite grann. Du har lite. Ja, ja, det är inte jag mycket. Jag ska fylla på imorgon faktiskt. Är det så? Sista touchen. Men vad fan, du behöver inte göra det, Julia. Nej, jag vet det. Du som person som inte själv bryr dig så mycket om utseende på mannen då, som jag har förstått. Men du är ju väldigt fixerad. Nej, men jag är inte fixerad, för jag bryr mig inte. Jag kan vara så ful. Skulle man vara utseendefixerad så skulle man inte ha varit med i Robinson. När man är utan smink i 40 dagar. Jag kan vara så ful. Och de som följer mig på Instagram vet att jag är jätteful. Jag är en väldigt ful person. Alltså jag gillar att vara ful. Ja. Och jag är en väldigt äcklig person. Alltså, så här, ja, vad fint att du säger allt det här. Det Gud, vad insäljande. Jag tänkte precis säga det. Alltså alla ni som har sökt till Bachelorette här nu då. Oj, mysig tjej. Har du något partytrick? Det här? Nej. Det där är så sjukt. Mm. Och här har jag YOLO. Ja, fast den är ju borta. Ja, man fick inte dricka alkohol den samma kväll. Det gjorde jag. Men du, får jag se. Vad är det står där? Det står Hollywood Princess. Men så fick jag en munblåsa. Så de sista bokstaven har chansen. Nu står det Hollywood Prince. Om du skulle tappa din telefon. Mm. Vad skulle du vara mest orolig för att den som hittar den skulle hitta? Jag vågar inte ens säga det, för tänk om jag tappar det. Nej, men mina gömda bilder. Dina gömda bilder? Ja. Men hur gömmer du bilder då, menar du? Nej, men man kan ju gömma bilder i sitt kameraalbum. Man trycker bara på göm. Va? Mm. Driver du? Nej. Var hamnar de då någonstans? Då hamnar de gömda på ett annat, alltså på längst ner. Som ni förklarar.
Jag bara snor min telefon. Gömd. Och så hamnar de längst ner, under gömd. Ja, då hamnar de i mappen. Då är det bara gå ner så här. Hej! Då är det bara scrolla ner till gömd. Jag vet, ja, den heter gömda bilder, men det är ingen som scrollar dit. För det liksom ligger inte bland albumen, det ligger bland typ senast raderade och sen står gömda. Ja, okej. Okay. Vad har du för bilder i gömda då? Nej, men det är ju hemligt. Jaha, okej. Okay. De är gömda. Hur uttalar du USAs huvudstad? Säger du New York eller New? Nej, men Washington. Washington. Du orkar inte ta den. Nej, men det vet jag. Och pineapple. Pineapple. Ja. Och Australiens huvudstad då? Sydney eller Sydney? Vad säger du? Den heter ju något annat. Gör det? Och det här är min största skräck, Martin. Alltså, jag är så dålig på huvudstäder alltså. Jo, men hur säger du USA eller Australiens huvudstad? Jag vet inte vad Australiens huvudstad Sydney heter. Sydney eller Sydney? Men jag vet inte vad den heter. Det är säkert inte Sydney då. Det är... Gud vad... jag vet inte. Jag är jättedålig på huvudstäder. Jo, men vad säger du? Sydney eller Sydney? Sydney. Sydney. Ja. Ja. Men det, ja, men nu ska inte du klippa här så det... Det klipper vi! Nej, det ska jag inte! Australiens huvudstad då? Sydney eller Sydney? Vad säger du? Sydney. Sydney? Ja. Jätteroligt! Det heter ju Canberra. Ja, Canberra. Jag visste det. Ja. När bajsade du på det senast? Jag bajsade på mig jättenyss. Det värsta är att det hände en gång till för 2 veckor sedan. Och då jag bara, jag kan inte lägga upp det här. Nu får du berätta. Ja, men jag fick hem en healthy box från någonstans med massa sånt där godis utan sötningsmedel. Utan sötningsmedel eller med sötningsmedel? Godis med sötningsmedel. Jaha. Och då, det får ju verkligen igång systemet. Och då hände det igen. Alltså, jag trodde att jag skulle prutta så bajsa på mig. Så här vattenbajs liksom. Men sådär, det är så pass mycket så du måste liksom gå och byta underkläder och liksom. Gud, alltså ja. Och jag har aldrig trosor på mig så. Det blir liksom alltid rätt ner i byxbenet. Ja, du är så jävla redo. Nej, okay. Alltså, aldrig varit där. Det luktar lite svett. Nej, det gjorde faktiskt. Nej, jag tycker inte det gjorde det. Jag tycker inte det luktar svett. Det luktade brun utan sol. Ja, bra. Och kanske lite blandning deo. Alltså brun utan sol är ju faktiskt en vidrig doft. Det tycker inte jag. Det tycker jag. Ja, så tycker det. Du, lycka till nu. Tack så mycket. Bachelorette. Alltså ingen kommer vilja ha mig efter det här. Nej, jag vet. Tur att de redan antagligen är på stället på nu. Plats. På plats. Plats. För du flyger dit imorgon eller? Eller övermorgon? På måndag. På måndag. Ja, men jag åker dit imorgon. Men de får ju säkert inte ha telefoner så då ser ju inte de det här. Nej, vi får se. De bara, ja. Lycka till. Kommer du att ligga? Ja, antagligen med de 2 sista. Ja, tack.